Ja, berätta. Vad är det som har hänt? Jo, Jan-Ove Wallner och Mikael Appelgren var ju tilltänkt att de skulle sitta med i OS-studion hos Viasat torsdag, fredag. Men utifrån att de tycker att Viasat inte har sänt tillräckligt mycket från OS länge sedan så har de valt att inte vara med. Det är väl egentligen den informationen som jag har fått, och sedan finns det ju bakomliggande skäl i form av att det inte sänds från de inledande omgångarna med Sverige medverkan i. Och vad tänker Svenska Bordtennisförbundet om det här att de bojkottar och Vi har ju själva varit i kontakt med Viasat, framförallt i början av OS där det inte visade sig matcher från svenskarna. Och då var vi i kontakt och frågade om det. Och fick en del svar, och vi har fått en hel del klagomål utifrån våra medlemmar och tittare och som har tecknat abonnemang för att kunna se pingisen och inte kunna följa det. Ja, för man tänker bordtennis är ju en stor sport ändå. Hur många reaktioner och hur utbrett är det här missnöjet bland medlemmarna skulle du säga? Vi har haft väldigt mycket missnöje kopplat till oss på mejl och på sociala medier. Och jag skulle säga att det är ingen som har uttalat sig positivt från sändningarna utifrån de som har hört av sig. Men det brukar ju vara som så att det är de missnöjda som hör av sig. Så att jag skulle säga att det finns ett missnöje över tid över hur mycket pingis visas i tv och får medial uppmärksamhet.